Och så var det biljetterna. Hej! Har du bjudit hit dem? Det gör vi ju varje år. Nu är det de som betalar, så nu är vi trevliga. Bara de inte tror att vi ska bjuda på allt. Välkomna till fjällen! Plockepinn! Håkan! Det här kommer vi få fan för. Hej min sköna. Vad håller du på med? Vi ska ut i backen. Det finns ingenting i världen som skulle få ut med en backe. Jag ska i alla fall träna nu. Santos kommer snart. Hej tjejer! Greppa stavarna, förbered er. Snart blir det fantastiskt. Familjen! Vad säger som att kampa? Är du svartsjuk? Jag? Svartsjuk? Du äter ren bajs. Står du och säljer sånt? Gott. Varje decimeter är en hundra med sekund. Det är bara och ingen annan. Ingen mening med åtta. Fisken till lyfter i en bajskorg! Va? Var är Karin? Var är Karin? Det är bara att åka i sin mag.